Så där gott folk, nu har vi kapplar. Det är ett jävla stort paket här. Ni kommer få se vad det är snart. Men jag kan ju dra en liten hint om att... Kolla min bil. Ser ni ren ut? Tycker ni det? Kolla på det här. Jag vet om jag inte ska göra det här, men alltså ärligt talat. Kolla här. Det är smuts, det är smuts. Det är smuts överallt. Det är jävligt mycket smuts. Kolla fälgarna. Kolla allt. Det är så jävla skitigt. Och jag vet, i november. Folk kanske säger, det är onödigt att tvätta bilen nu. Vet du, jag säger att det inte är det. Det är så jävla kul att glida runt i en ren bil. Och här i ligger liksom Made Gloss. Står det Gloss? Made Gloss. Jaha, oj förlåt. Made Gloss be with you. Jag håller fan med. Så jag tänker att vi lägger ner den här i bagageluckan. Vi drar till en tvätta själv och Q8 grej. Så där, det är nice liksom. Det är bara jävligt trevligt. Det är ändå fredag då. Och jag har ju någonting som heter fredagstvätten. Det passar ju perfekt. Det regnar inte idag och grejer. Så det är perfekt tvättväder. Så blir den lite fräsch och king liksom inför helgen. Vi hoppar in och drar och tvättar. Vi unboxar det här fredagspaketet då. Se vad som ligger här nu. Jag har en känsla att det är lite tvättgrejer. Men det kan ju bara vara jag som tror det. Fy helvete, det här var det prylar. Nu snackar vi. Ja, men det är T-Rex som har varit i farten här igen och skickar lite schyssta prylar. Och det tackar vi och bockar som fan över, för det här är bra skit. Det är massa goda grejer här. Jag tänker att vi plockar väl upp allt möjligt. Här har vi två hinkar också. Vi använder allt möjligt här nu. Nu tvättar vi. Nu kör vi lite B-rolls. Vi snackar lite emellan kanske och går igenom vad någonting är. Theo bakom kameran, han har lite bättre koll på vad alla magierna gör. Jag har inte jättebra koll. Amplify. Vad är en Amplify? Ja just det, de har skrivit lite roliga beskrivningar. Amplify. En keramisk wet coat som är extremt enkel att använda och har en sjuk smutt doft. Smutt doft. Ger fantastisk avrinning, glans och skydd utan krusiduller. Ja, det här verkar vara riktigt jävla schysst produkt då. Så jag är bara taggad på att tvätta bilen. Men det är skitkul om man har bra grejer att tvätta bilen med oss, känner jag. Nu sätter vi igång. Okej Loppa, nu blir det dags att schamponera bilen. Det här är ju det som får bilen att bli ren på riktigt. Det börjar ändå se okej ut nu, absolut, absolut. Men nu har vi en sån här skön jävla handske. Det här är ju bästa som finns, om jag ska vara ärlig. Kör ju bara ner den här rackan. Så här då, låter den bada lite. Samla en jäkla massa skum och vatten här. Sen börjar man. Tummen upp. Ja. All right allihopa, det är fredag kväll. Många kanske väljer att dricka öl, dricka ett glas vin, kanske gå ut och klubba, festa lite och sådär. Men nej! Vi drar och gymmar. Vi ska bygga bickor då, kanske lite trickor, kanske lite kagge. I don't know. Så vi ska möta upp några legender på... En ny legend faktiskt. En ny legend? Får ni se? Ja, jag är taggad som fan på det här, jag tror det blir kul. Jag är med mig grejer i väskan också som vi ska ta innan passet. Vi har en polare till oss som precis har börjat gymmat. Han har kört ett tag. Vi får se vem det är. Okej, Theo ska springa in där och hämta lite mackor. Vi känner det att vi är lite hungriga. Vi behöver någonting i kaggen för att kunna lyfta upp den här bicep-hanten, curlen. Ja, ni förstår vad jag menar. Så han ska kolla där om det finns några mackor kvar. De stänger Biltema om 3 minuter, det är det. Biltema, bra grejer. Snyggt! Här har vi varsin macka. Hej! Hej! Nu får vi fan lugna ner oss lite. Det var en farsa som hoppade in där. Nej. Alla pratar på ryska. Alltså. Nej, var det ryssar? Ja! Okej. Fan vad gul det är då. Kul? Ja, är du färgblind eller? Ja, det passar dig skitbra. Tack! Ja. Jag är som en solstråle. Innan vi börjar passet i sådana fall. Innan vi börjar passet kan jag lika gärna göra så här. Jag kan bjuda på det. Ja,
fy fan. Vänd dig. Kolla, spela ryggsäck. Jävlar vad snabbt du sänkte den där. Jag ska pilla i med mackan innan gymmet här nu. Ska ni köra armar? Jag kör armar. Axlar och armar. Armar? Nej. Jag har en fråga. Det är en person vi väntar på. Vad fan är han? Vi ringde han var hemma. Nej, Pontus. Vi måste se. Oj! Det var han som brann upp håret. Nu börjar måste han nu det börjar. Jävlar! Så ja. Jag står i lågor. Mm. Alla. Mm. Det här är vår shot ikväll. Den är koffeinfri. Ja. Mm. Okej. Okay. Så nu vill jag att vi alla ska shotta tillsammans här. Är det en sån här dry scope? Man är ganska cool om man gör så. Är man redo med den där? Så var bra. Vet du vad man gör efter den här sommaren? Min kompis var i Spanien, han behöver... Nej, efter du har tagit den så tar du den här. Så du bara kör en till. Ja, tänkte väl. Jag tar en sån här innan. Mm. Han tog en Nocco där ute, en shotgun här också. Mm. Gruell, en dos på den här är två skopor. Alltså det är en normal dos. Ja, han sköljer med Nocco också. Oj, jävlar vilka smaker. Jag kände också det. Jag kände också det. Åh, kolla! Kolla där. Kolla bak. Och här är lallaren. Sveriges största lallare. Öppna käften. Se inte ett jävla skit. Ta vatten först. Ja, softa med vatten. Softa med vattnet här. Softa med vattnet. Ja. Då har vi den. Snyggt. Sen gurglar vi runt lite. Mm. Den var bra, eller hur? Nej, jag håller med. Jag tycker också det. Ja. Ja. Fan vad god. Idag har du armar. Lite axlar. Det är som typ alla här ska ta träna sig det. Så vi får se om man får en hantel eller något. Jäkla snygg tröja du tränar i. Okej. Med e-sporten också. Alltså jag kommer börja med stone curls. Ja, det kommer det. Ja, i squat rock. Får man bicep curla där man squattar? Man får det, men du får inte skita där du äter. Samt, och det är inte samma sak. Nej, det är inte så. Du kommer få hate där. För då, om det inte är någon som skottar det, kan jag fan bicep curla det. Följ med mig nu. Kolla, största lallar. Hur länge var du där? Ni ser, alltså allt är tomt här och ni såg faktiskt hackar. Och han ska leka. Ja, det är jag som kommer att läsa den här. Det här är största lallaren här på gymmet. Väldigt spännande att han är här. Det är spännande. Det här är nice. Det är 2022 största så här, turnover. Nej, han du körde med förra veckan. Där. Vem? Min kuk. Jag ligger två på den listan. Yes. Och helt ärligt, jag tycker en sån här stång är jävligt nice. Att bicep curla, för den är så jävla nice att greppa. En sån där stång. Den är nice också, den är lite tjockare. Det är det. Jag tycker det här är bara, den är god liksom. Den är god. Ska man bara smälla ner den på den här sen. Nu kör vi bicep curls med hantlar. Alex är igång. Adam håller på och väntar. Nu händer det grejer. Nu jävlar han igång. Och där är han igång. Där är han. Han kör sådana där reps. Halvor. Var kör snorren? Vad händer? Var kör du? Jag kör axlar, biceps. Övning? Hantelpress. Asking people in gym if they're not natty or not. Yeah, you know. What do you all right. Do I look nappy, bro? Yeah, you do. My name is Edgar, living here in Stockholm, Sweden. This is my fitness journey. Yeah. This is how I started. This is my journey. My name is Alex Olsen. My name is Kralo Hamsho. My name is Samo V2. This is my fitness journey. I started when I was 11 years old. I got the gym card from my family. Yeah. In they said Christmas. I was a fat ass, and then I started. This is my journey.
Nu blir det en dropset variant där. En favorit i repris. Hur bygger man stora biceps? Jo, fickan ska skrika. Den ska göra ont. Den gör inte ont av att köra 3-4 reps på 20 kilo liksom. Så vi kör 17,5. Jag gör det i alla fall. Det passar bra för mig. Rappar. Allt, alltså till failure tills jag inte kan mer. Sen droppar jag ner till 11 kg. Kör samma sak där. Då brinner det. Sen kan man droppa ännu en gång till. Så att jag går från 17,5 till 11. Och sen från 11 typ till 6-7 kilo hantlar. Vet du vad, vi gör det. Nu kör vi ett långt jävla set. Let's go. Jag la på mig lite body fat. Har du satt på dig? Jag la på mig lite. Det ska man inte sticka under stolen med. Jag tycker inte det. Du är fortfarande lika lean. Nej, inte. Här kan vi få en side by side då. Men du har ju kört trickor också. Ja, men har inte du gjort det? Nej, jag har kört biceps. Det har vi ett sätt. Det är brann i bickan. Frågar du mig? Så här, hur bygger man biceps? 4 reps med tungvikt. Eller alltså halv tungvikt när du klarar typ 10-14 reps. Och reppa på det typ. Och kör liksom. Till failure. Ja, till failure. Ja, andra. Frågar du mig så... Alltså absolut, kör liksom lite högre vikter ibland för att fortsätta bygga styrka. För man vill ju liksom ta sig uppåt, man vill inte ha på samma vikter liksom resten av livet, så är det ju. Men jag tycker det är skitnice. Sådana här som jag kör nu, jag brukar köra 2 sådana per övningar. Alltså det sista liksom. Då får den här jävla kulan. Nu är inte min så jävla bra, men den är okej liksom, det är såhär. Ja, så jag vill det. Nu kliver vi vidare till nästa övning. Humble City! Dags för lite trickor. Jag kör 2 bicepsövningar, det är bra för min del. Bra Theo, okej. Okay. Jag ser att du vill bli stor nu va? Håll den ner en sekund, håll den ner. Ja, exakt. 10 sekunder upp. Här ska vi bygga en Arnold alltså, kom igen. Bra, sluta kolla dig själv i spegeln. Mannen, kom igen. Jag har inte sagt åt dig att sluta. Mannen, vad gör du? Kolla, fucking Mickey Mouse-nacken. Okej, jag ser mustaschen. Håll käften, är nu kommer du hit. Nu räcker det. Nu blir det avstängning. Ska de dansa eller vad fan? Nu blir det avstängning här. Nu får du gå hem. Ja. Och han sett vila alla. Hello guys, welcome. Nu är vi på trickor återigen. Vi har kört 2 sets här nu. Nu kommer jag köra en superset-variant här. Vi kommer köra här tills vi inte pallar mer. Sen kommer vi gå till en annan övning. Om ni så sitter där hemma och pillar i naveln och dricker saft och bulle. Kolla här. Ser de här? Jag ska ljuga. De arbetar hårt. Han bakom kameran, kamelen. Arbeta hårt. Jag är klar med mitt pass. Vad gör du? Gå ut och jobba. Och glöm inte. Banna gymhandskar. Men du har ju gymhandskar. Banna folk som går med strumpor på gymmet 2021. 22. Du också. Visste ni att Samuel hade gymhandskar i början? Alltså du är ett fun fact. Alltså helt fun fact nu. Jag körde gymhandskar i typ 3 månader. Frisk. Exakt. Jag kör bara frisk och svettig så det är helt okej. Okay. Orming är bara det. Jag ber om ursäkt för att jag har köpt med gymhandskar. Inget fel till dem som kör med gymhandskar. Vänta, men... vad? Varför kör man med gymhandskar? Typ att du inte vill få de här plupparna typ. Ja, och vem fan? Men du är väl bättre grepp typ. Okej, okay, ja. Ronny Kumar körde det ibland. Okej, okay. Men Ronny är ett undantag. Han var ju också Mr. Olympia. Vänta, är lilla Hans inne på gymmet Mr. Olympia? Eller nej, Sven, han kanske får ont i tassarna. Han kanske får ont i tassarna. Men på hans sida var så mesig och tärna upp styrkan. Så bra, detsamma. Bra, bra. Kom igen. Några till har du. Glöm inte på full range. Bra, bro. Lall, man. Oh, det här händer. Det här är en bra sidan, alltså. Den här är en skinnbanjon på det. Ja. 100%. Men inte nu, för det är november. Ja, du har inte gjort det än, alltså. Nej, det är ingen beta som bara kan hålla mig i en vecka. En dag. Nej, jag höll mig en vecka. Men jag gillar att spela skinnbanjon. Jag är ju professionell spelare. Ja, du har fan kört. Var det i 24 år, va? Ja, det kanske var lite länge. Nej, det var så jag kom ut alltså. Kör ett superset. Skulle kunna stänga på en 10. Bra. Kom igen. Lall, bro. En till. Inga half reps, hela. Så, kom igen. Bra, bro, lall. Det är bra. Jag utmanar dig, du vet vad? Jag utmanar dig och dig. Okay. Den som kan stå på händer längst. Okej, okay. Okay, du då. Du och jag kör. Men visst. Upp en timer. Alex är domare. Jag har kört armar. Cornelius har kört armar. Det är ganska svårt att stå på händer då. Så Cornelius börjar. Men vi kör samtidigt. Okej, okay, det är samtidigt. Vänta, du får köra en sån här. Jävlar, kolla kampan.
Nej, nästan. 3 sekunder, 4 sekunder, 5 sekunder, 6 sekunder, 7 sekunder, 8, 9, 10. Nej, 11,2 sekunder. Jag ska bara längre bort, vänta. Ja, men det är bra. Jag kan vara den. Nej. Vad gör du? All right. We're done. Nu lämnar vi det här leksugan. Fan vad dött det var. När det är så här lite människor, sen på kvällen. Ja. Man sänker 2 skopor, pre-workout. Alltså det var jävligt bra. Du vet, jag och Corey snackade om det här för typ några dagar sedan. 2021 va? Eller var det 2022? Alltså, nej, precis, nej! Precis nu... 2020, 2021. Jag och Corey, vi var fucking galna. Vi var här. Vi var här alltså, varje dag, 2 timmar om dagen. Jag skämtar inte. Så i 1-2 år bara nonstop. Vi bodde på det här gymmet. Det är så här, jag gymmar fortfarande skitmycket, men det är så här, nu gör man så jävla mycket annat. Det var annan nivå då. Vi hade mer tid. Nu gör man så jävla mycket annat om dagarna. Och det är så här, jag hinner typ inte vara 2 timmar om dagen, 7 dagar i veckan liksom. Det var grind då. Vi kommer tillbaka till en vacker dag. Det kan jag lova er. Är vi nöjda med passet? Jävligt. Inte överallt. För det var fredag och liksom vi var ett lallgäng, så var det ändå bra. Det var jävligt bra. Vad glor du på? Tjuvkikar du på mig? Alltså helt ärligt nu, det är, vad är det för datum? 10:e? Nej, ja det är 11 november och det är så här, jag hade kunnat gå till Tisha nästan. Det känns som en augustinatt typ. Ja nej, exakt. Det är typ 13-14 grader. Hur varmt som helst. Ja, du... Alltså vad håller du på med? Vad fan? Det är lite varmt, det blåser lite nu kanske, men det är skitvarmt. Och det är så här julafton om typ en månad. Det är fan stört alltså. Vi är hemma hos oss här nu. Vi tänkte göra en rolig grej här. Eller en rolig grej. Vi har tränat. 5 grabbar tränar precis. Vad behöver man då? Jo, man behöver protein. Då tänkte jag... Jag har ju lite proteinpulver hemma. Så jag tänkte att vi gör en stor jävla shake. En riktigt stor jävla shake. Här har vi vassle, isolat, kladdkaka. 900 gram. Det låter väl lagom eller? Jag tänker att vi blandar den här. Säg mig in. Så det jag föreslår här då. Det är ju först att man häller i lite vatten i botten. Typ så. Så kör vi hela påsen, tänker jag. 900 gram av vassleisolat, kladdkaka. Nu vill vi inte... Sådär, ja. Sådär, kommer det här? Men alltså, vad i... Det får inte plats. Vi har typ... Du får blanda det först. Ja, vi har typ 200 gram kvar. Luktar oboj här. Luktar oboj. Oboj. Och det här kommer så flyga. God! Ser du det här lagret? Ja. Ja, men det är väl ganska schysst konsistens. Jo, men det är bra. Någon kom med dina fingrar i. Alltså. Det var inte meningen. Ja, det är nice. Det är salt från djupet. Du fick bara massa... Hoppa pulver, inte skeden där i nu. Det var inte så äckligt. Kör där. Första. Alltså, bror, det här är vassle också. Vassle ska inte vara så här tjockt. Nej, exakt. Det bara... Jävlar, just det där ju. Så. Det var den. Ja, tackar och skåla på den där. Nu kör vi runda nummer 2 här då. Kör vi lite vatten i botten där. Oh, jävlar, den fyllde ändå bra. Mer. Kolla. Jag har något på tyngd. Åh, min fan. Vilket jävla garv alltså. Det här är vi en fredagkväll. Okej, hörni. Nu kör vi här. Sista batchen. Oh, det här blir tjockt. Ja, men det bubblar och det är fint. Kan man inte skita snett av det här? Nej. Jag gör det här lite då och då. Ja, eller hur? Ja, det är därför han har fått de här gainsen. Ja, exakt. Oh. Det blev ganska mycket när rackan. Så har vi den där. Hoppsan. Här är det sista låset här borta. Alltså, det ser ut som typ kladdkaksmet. Så, här har vi 900 gram proteinpulver. Är någon som kan räkna ut hur mycket det är? För... Alltså det är, kan man ta 81 gånger 900, eller gånger 9 menar jag. Det blir typ 729. Så 729 gram protein är det här. 729 gram protein framför oss. Jag kan börja. Eller vill någon skåla med mig? Jag skålar gärna här. Ja, jag har kvar det skålar. Jag tar en skål. Det här är ändå en grej man har tänkt så här. Det här vill man ju fan göra någon gång. En hel påse liksom. Vad varmt då? Är det? Tog du varmvatten, King? Nej, men jag tror det bara blev varm av maskinen. Oh, men god, vad sött där. Det var väldigt konstigt. Jag tyckte det var gott. Oj, oj, oj. Mm. Alltså, ja. Vänta. Okej, 700. Hur många glas är det? Det är som att dricka smet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den här är större. 13. Okay. Kommer hålla i, eller? Kommer hålla i? Inte? Okej. Okay. Nej! Nej! Den dog! Vad fan? Varför dog den? Du får ta till. En till. Alltså... Fan! Du sänkte den!
Okej, jag gör också det då. Nej. Jag sänker. Kör. 3, 2, 1. Kom igen bro, kom igen. Kom igen. Alltså, din mage... Nej! Jag hakar på, jag hakar på. Bro, din mage kommer att se ut som där, sektar. Nej. Okej, men det är ungefär 91 gram protein per glas. Nej. Jo, det är 100 gram protein per glas. Bra. Oh my god, du sänkte den! Jag kommer behöva använda det. Alltså han sänkte precis. Alltså, oh, Adam sänkte precis nästan 200 gram protein på 2 minuter. Han kör! Vad gör han? Sänkte du också? Här, vänta. Ska jag sänka här då? Ja, sänk det där också. Jag kommer skita. Åh, vad fan! Vad strunt! Har du skit i på dig? Vad tjock du var! John, vad fan! Det där var Jon. Det är jävligt sött alltså. Oh. Vad fan, känner du hur tjock det är? Alla ska protein. Protein? Du borde bara gjort det så. Protein? Protein! I love protein! Den hade fan varit lite... Fan vad lång tid det tar för mig, eller hur? B-rolls. Ja, det är ju B-roll i slow motion. Nej, det var inte gott alltså. Nej, nej. Jag tyckte det var skitgott. Oh, oh my god. Alltså, ni vet när man är barn... Det är snabba proteinintag. Det är exakt som när man är kid och tar massa O'boy-pulver och lite mjölk och sen äter den så här. Exakt så det är. Då har vi gjort det här. Är den din första? Skriv vad vi borde göra nästa gång. Kasin. Kreatin, kanske 1 kilo, kreatin. 1 kilo, koffein. Oh. Alltså om du sänkte 2,5. Nicke, vad har du sagt i ett glas? 91,2. 91,2 gram protein. 200 gram protein. Nej, typ 250. 82 gram protein. Nej, det var ju en halv. Ja, 250 gram protein där. Nej, typ 230. I love protein. I love protein. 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 I love protein. Two. Oh, nice. You love protein. I love protein. Jag kan ta till frukost imorgon. Släng det. All right allihopa, tjena tjena. Här står vi på Torvalla ishall och idag ska vi spela lite hockey, eller jag ska stå i mål. Och precis som de 3 tidigare åren så är jag ambassadör för Pantamera. Och i år har vi då en Pantamera med e-sporten Bössa, som de tidigare 3 åren helt enkelt. Och idag kommer jag stå i mål. Grabbarna här ska köra lite straff på mig, skjuta skott. Och för varje mål jag släpper in så kommer jag panta 5 burkar. Pengarna som jag kommer få av alla burkar jag kommer panta efter de har kört straffa på mig idag. Alla de pengarna kommer gå direkt till Pantamera med e-sporten Bössan. Och just nu är den här Bössan live, det är då Musikhjälpen och vi ligger redan 1. Alltså vi är på topplistan, vi är nummer 1 i Sverige just nu med den Bössan. Och vill du vara med och bidra så att vi är nummer 1 så finns en länk i beskrivningen som tar direkt till Bössan. Du kan även skanna QR-koden som du ser på skärmen just nu. Länk i beskrivningen, skanna QR-koden. Och när du även donerar, då har du chansen att få vara med och spela CS-game eller något annat spel med mig, Yassin och Victor Lexell. För vi kommer köra en 12 timmar livestream den 15 december inför Musikhjälpen och för våra Pantamera med e-sporten Bössa så kommer det sjukt där. Så glöm inte att kolla in den livestreamen heller. Så vi får önska den här på då. Vi får ta det lite lugnt idag. Oj, du, det här kan bli jävligt. Är det 45 år där? Ja, det är en massa prylar. Herregud. Det ser ut som Transformers. Ja, det är så. Ja. Alltså jag tog ju tänkt att ta grejer av 5 olika personer. Lite skridskor där, något benskydd där. Den här var bättre. Ja, den var ju bra. Ja. Jävla styr. Oj. Sådär ja. All right. Nu kör vi igång där. Ni får ta det lite lugnt här. Men jag tänker att vi kommer köra straffar. Så vi får köra en och en. Nu kör vi igång här då. Nu jävlar. Nu flyger jag till målet här. By the way, de här är ju hockeyspelare på riktigt. De här är ju duktiga. Alltså det här är inga noobs. Nej, jag vet inte. Jag åker nog på sviker då. Men nu kör vi igång. Jag tror jag har det. Hur tror du det kommer gå då? Det kommer gå bra. Det kommer nog gå bra tror jag. Jag heter Adam Eriksson. Jag är 31 år gammal. Jag kommer från Katrineholm och jag streamar NHL 23 på Twitch under namnet Estor. Jag har gjort det i 7 år och det är någonting som jag verkligen brinner för och tycker det har varit jättekul att vara med här idag ihop med Sampe och göra det här för Musikhjälpen och Pantamera. Och jag brukar även kommentera. Jag har kommenterat lite vanlig hockey, jag kommenterar innebandy och sen så kommenterar jag e-hockey då när andra spelar NHL. Och det är någonting som jag tycker är otroligt kul och då spelar de liksom för de riktiga hockeyklubbarna. Hey!
Jag behöver hjälp. Ja, du måste... Sätt dig ner på knä med benen ut såhär. Där! Men jag funderar på bara sänga mig på dem. Ja, ut! Du måste... Jag är helt död. Det är fan jobbiga fötter. Underskatta aldrig målvakt. Vad nu? Jag vet att jag är dålig, men var det så dåligt eller var det så här? Nej, det var bättre än vad jag trodde faktiskt. Jag kom ändå in i det lite mer. Ja, efter ett tag så räddade du faktiskt många. Jag försökte. Du vet, jag är gammal innebandymålis. Nu snackar vi 10 år sedan liksom. Jag vet inte om det syns, men det är nog typ samma grej. Åh fy fan, det var kul. Ja, jag hörde att du var skitgrym på NHL. Gibbet liksom. Men hur känns det att spela hockey IRL då? Ja, det var ovant, det måste jag ändå säga. Jag har ju spelat innebandy och bandy. Det som är svårt för mig är framförallt att klubban är så himla lång. Men alltså, när du, varje gång du kör en bay, du kommer i världens jävla fart hela tiden. Och du som bara, men du vet, kör man inte bandy, då kör man ju snabbt som fan alltså. Det ska gå fort framåt. Jag kände också backhand, där var ganska säker. Jag fick upp det ganska bra första kryssen några gånger på dig. Men skotten, de räddade du många gånger för mig. Och när jag kom för nära, då var det där och visste. Då var jag där. All right hörni, det blev 22 mål, vilket betyder att jag ska panta 110 burkar. Och de här pengarna kommer jag donera till Pantomera med e-sporten bussen helt enkelt. Som vi sen kommer skänka bort till Musikhjälpen i slutet av året. Och det här kan ni vara med och bidra också. Så ni hittar en länk till det här i beskrivningen. Jag hoppas att de här tre säckarna, eller ja, två säckarna och en påse räcker nu. Let's go. £229, det här är ju mer än godkänt, det är bättre än vad jag förväntar mig. Då trycker vi på klar, vi kör en swish. Skanna QR-kod, nu använder vi då appen Min Pant. Och nu sen skannar man den här QR-koden som man fick på den här grejen. Tack för att du pantade, jag fick ju swishen direkt. Då har vi den. 232 kronor. Så nu går vi då in på Musikhjälpen bussan, för den är faktiskt redan igång här. Vi är just nu på 36 633 kronor. Och jag vill bidra med 232. Skicka mitt bidrag. Vi donerar och vi bygger vår bussa, för vi ska bli alltså största bussan nummer 1. Vill du vara med och hjälpa så hittar ni en länk i beskrivningen. Och sen kommer vi även köra en 12 timmar livestream den 15 december tillsammans med Victor Lexell och Yasin. Det kommer bli riktigt nice på min Twitch. Så vi ses där. Tack till Pantomera. Tack till alla. Dubbel upp och vi syns på DreamHack Winter 2022. Tjena allesammans. Nu är vi i stan. Har parkerat bilen här. Den ska stå här i ett helt dygn. Vi ska köra en 24 timmar live idag. Det kommer dra igång vid 14.00 från lördag till söndag. Den här streamen har jag ändå hypat nu i typ en månad, lite mer än en halv månad. Så det här kommer bli nice som fan. Vi kommer vara på Space. Ja, men jag är fan taggad för det. Vi kommer gibba CS, vi kommer ge iväg lite CS-skins, knivar, knockoflak, barrels bar, speltimmar på Space, massa tempor, massa möss, massa grejer. Det kommer bli fett som fan i alla fall. Jag är taggad på det här. Jag har liksom varit på Space några gånger och gibbat liksom. Jag har alltid velat köra en long stream därifrån. Nej, men så jag tror det blir jävligt kul. All right. Vilken jävla cam. Jävla sätta. Men vänta, då har vi en... Ja, det är det där borta i din cam också. All right, allihopa, nu sitter jag med settings här vid 2 timmar. Det tog en jävla tid, men det är alltid så här när man ska köra en long stream och man tänker bara, men det räcker med vad det är en timme innan, så sätter jag upp lite allt möjligt liksom. Men det tar alltid längre tid än förväntat, för det är tekniska problem och man behöver tech support och grejer, så... Men nu är vi igång. Nu trycker vi på live-knappen. Vi ska vara live i 24 timmar. Där har vi den, och så trycker vi på... Ska vi se här. Start. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Om det är något knas nu, då blir det jobbigt. Den kommer komma upp om några sekunder. Intro tror jag är typ 7 minuter. Kolla där. Den kommer köra där i 5 minuter sen. Nu. Exakt. Det är timer ner till en timer. Och sen så kommer en annan timer. Sen efter det här kommer det komma en annan timer på, som är en tickande CSGO-bomb. Som är på 15 sekunder. Och efter det, bam, då kommer det massa så highlight-klipp som musik i typ 4 minuter. Sen kommer jag här och säger hej till kameran. Så det vi kör ju med en andra vloggkameran där. Som är webbkamera, Camlink. Sen har vi Kasper och en egen kamera också, för när vi ska spela lite skräckspel.
så kommer vi, det är nice att ha en view också liksom, när han blir skrämd och grejer, ni vet ju, Kasper skriker och går. Ja. Sen har vi en till cam här uppe över hela rummet. Så det är bra, en överblick. Det är väl det. Och vi har ja, 1, 2, 3, 4 datorer här. Så det blir skitbra. Det här är en soffa, men jag tänker att här ska man aldrig vara. Man ska aldrig vara här. Den som sover, den är ute. Nu kör vi! Du och tider. Samt och tider håller inte ihop. Det är som gammalt. Det är det. Det kommer vara, det kommer ske en massa highlights härifrån. Vi är live i 24 timmar liksom. Så om ni vill kolla på streamen efterhand så länkar jag in i beskrivningen. Kan ni kolla där. Är du i England eller är det bara en annan tidszon i Stockholm? What the fuck? Vad skriver du då? Alltså det är 23 minuter. Det är inte värsta grejen. Sebbe, åh! 66 stycken! Oh my god, Sebbe! Hey, what the fuck alltså? Det är subkrig här just nu. Eller, alltså vi, kolla här. Kolla här, vi är på level 9 hype train, 63%, 3,44 sekunder kvar. Vi är 1000 pers in i liven. Det är, om vi når level 10 i hype train, man når olika nivåer när folk subscribar, för er som inte förstår. Jag och Adam kommer försöka köra 100 armhävningar när, eller om vi når level 10. Så vi är halvvägs till, lille man 1 glider in med 3 månader resub. Stort tack för det, stort tack för det. Och det är 20 månader resub. Stort tack. Så vi är nästan på nivå 10 va, blir det väl? Oh my god, oh shit. Och vi är så nära. Och vi har touchat förbi ditt rekord också, det är fan ändå stort. Åh jävlar! Nu är det en alarm som går här. Håker och domare sub! Oh my god, let's go! Stort tack! Ryssarna kommer! 2 minuter kvar! 2 minuter kvar! Alla domare sub! Stort tack! Vi är på 75% nu, det är... Kom igen, 15% kvar! Det är 1 minut och 50 sek kvar. Oh my god! Vi nådde det! Oh my god! Vi nådde det! Vi nådde det. Kolla. Okej. Level 9 completed. Vi är på nivå 10 nu. Okay. Det är bara att börja. Det är bara att börja. 100 armhävningar. Vi vill ha Kasper, vill du räkna och kolla så att vi löser det? Vill du vara domare liksom? Ja, inga problem. Ja, inga problem. Okej. Okay. Farbror måste komma igång här. Med jeans. Jeans och Jordans. Bra, stretcha nu killar för fan. Bra, yoga, bra. Uffe, bra. Vart är du? Bra Samuel. Okej. 3, 2, 1, kör! En. Daniel, akta. Ja, just det. Ja, men det var ju enkelt. 20. Kom igen nu gubbar! Fan, du köttar på bra. Okej, jag pausar lite. Jag är på 40 nu. Du är på 40. Okej. Chest! Nu går vi ner. 41. Halvvägs. 47. Det luktar tåbil där nere. Daniel har liksom på sig sina kofflor. 60. Jag tar paus, 60. Vad är Somalien på? 50. Jag är på 60. Så är jag den. Underhåll. Level 3 hype train. Kom igen nu. En till! Kom igen nu gubbs! 70, ta en paus! Vad är du på? 60. Jag är på 70 king. Ligger efter. Försöka. Bra. Fletcha, sista. Hugga boga. Jag står in i 10. Är du med? Nu kommer Adam i kast. Kom igen nu. Okej. 66. 77. 78. 79. Ja. En till. Det är jävla kråka. 80, ta paus. Coachen också. Hörru, vet du vem jag har på min sida? Jag har Unia. Vaktmästaren. Okej. Okay. Nu har vi 10 till nu. Avslutar med 70, så ja. Men. 81. 87. 74. 88. Bror, räknar du för lite? Nej. 89. 73 pauser. Men 90.
Kom igen, Sanna! Kom igen! Ja, bra. Det händer bra. Det var, ja, jag känner det. Jag har börjat tuttarna börja växa lite. Bra, kör. Aj, jag har träningsverk som fan ändå. Klart du klarar 10. Kom igen! Kom igen! Då kör vi 10. Kom igen! 95! 92! 93! 94! 95! 96! 4 till! 3 till! Kom igen! Kör nu! Kom igen! 99! Ett till! Det är med dig! Broder Fosseland! Upp! Nej! Bra! La av dig, Kege! 85. 78. Ja! 79. 90. Va? Nej. 2. 83. 84. 85. Nej! 84. Alltså, jag har sån jävla pump. Kom igen nu, avsluta där. Kom igen nu. 84 är du på. Kom igen. Jag kör upp till 90, sen så blir det en ditt sånt. 85. 86. 97. 88. 89. 90. 91, 92, 93, 94, 94, 94, 94. Upp med dig! Let's go! Nej, alltså Sebbe Linen, vilken jävla sjuk jävel alltså. Kom igen nu! Kom igen nu! 95, 96, 97, 98, 99. Ni missar någonting om ni inte har kollat på den liven. Vi har varit live här nu i typ 3,5 timme. Vi har 20 timmar to go liksom. 20 timmar och 30 minuter kvar. Så det är nice, vi mår bra. Vi har förlorat ett CS-game, vi har vunnit ett CS-game. Vi har varit typ hur många personer som helst här inne. Benjamin från Gotland var här och hängde lite. Vi var, alltså det var ett tag när vi var typ 13-14 personer. Nio var vi. Men nu är vi bara 5. Vi har varit live i 10 timmar 51 minuter, sen restartade vi streamen och den var igång i 1 timme 11 minuter. Så vi har kört i, ja men vad blir det? Ja men 12 timmar, ja exakt. Nu har vi kört halva streamen nu. Vi har gribbat en massa CS, vi spelar precis klart Devour. Skräckspelet, klarar ut det, nice. Klockan är 01:25 och det är väl det som sker just nu. Jag kan dra en liten run tour med så länge. Ja, det är gameplay. Och jävlar, det står 15-15 här. Kolla. Tja, Jocke. Tjena, Jocke. Jo, det går bra. Löket. Kör lite ut här också. Ja, men det är varmt som fan. Nu har vi kört i prick 12 timmar. Så jag mår bra och pigg och glad liksom. Jag ska ta vidare. Det är 12 kvar. Vad ska vi göra? Vi ställer alla här. Alltså, ja, men vi sitter i vårt rum bara ändå och deger liksom. Vi fick rykten av personalen att du har klämt en och annan toast inne på... Ja, det har klämt många toastar. Notan har varit väldigt höga. Ja, men det är några toastar som ligger så gott och sen i kistan. Ja, har du klarat the town? Nej, faktiskt. Jag gjorde det, för det tog mig typ ett halvår att klara. Jag klarade den för typ en vecka sedan. Ja. Alltså det är fan svår alltså. Det som vet, ni vet, The Town på The Wower. Det är en sån jävla omöjlig karta. Men vi gjorde det, det tog 6 månader typ. Så nu fyller vi på med lite bärs här. Går du få? Kan man ta en bricka? Ja, nu blir grabbarna glada. Okej, nu väntar lite bärs i baren då. Klockan är typ 2 på natten här. Det är så här det ser ut här nere. Här är 20 plus R, eller 25 plus kanske till här. Här går man ju då ner från den här trappan. Kolla här. Där uppe är en till. En till våning. Och här nere är ju... Vad säger man? Undervåningen? Källan typ. Källan låter sig be och säga det. Men det här är ju, det här är man vill ha. Här nere. Där ja, kingen! Har ni bash? Här kommer jag med lite king. Kom, på med full cam här för fan. Har du bash? Men jag har en giveaway igång. Ja, men på med full cam för fan. Vilken är det? Det är högra. Där. Har du bash? Nu har vi lite bash här. Tjena allihopa. Ta en bash nu, kingen. Vad är det för något? Det är en ljuslager. Ta en bash. Nej, jag kan inte dricka bash. Ta en bash. Ta en bärs nu. Jag kan ta din bärs annars. Den här satte vi upp på notan. Så det, vi måste ju bygga den. Ja, den måste uppåt så att säga. Så då skålar vi här med streamen. Chatten, är ni med oss här eller? Klockan är 02:15. Jävlar, vi stod och snackade med kingen i hur länge som helst. Det var kul. Den här var jävligt trevlig. Iskall. Ja, iskall bärs fan. Ja. Finns inget bättre. Nej. Nästan som jo. Att vi... Fattar här i Björns trädgård. Ja, egentligen alltså nästan Tantolunden där alltså. Fan. Och sen en full paj på det också. Ja. Men jag känner att jag inte har dragit en riktig round tour för er. Så vi sitter då i det här rummet. Vi kan dra på lamporna här. Oj, det där var ju jävligt konstigt. Så har vi soffan, har vi 5 gaming setups. Där sitter jag och streamar som ni såg. Här har vi en tv. Här har vi en kyl. Här har vi allt och skräp och skit. Men vi mår bra här.
Här har vi en kamera också. Ja, det ser jävligt grisigt ut här inne. Alltså det här är ju en man cave. För er som inte hänger med här. Vi är på Space och tack som fan för att vi får vara här och streama och grisa. Där ligger en tampong på golvet. Alexander Olsson. Kolla på den. Du tog den. Nej. Alltså den där, den där var inte här när vi kom. Den var, varför skulle det vara en tampong? Du har pillat med den. Hej på er allesammans, klockan är 09:10 på morgonen. Liven har varit igång i 17 timmar och 36 minuter plus en timme på det, så vad blir det? 18 timmar och typ 40 minuter. Det är 6 timmar more to go. Absolut inga konstigheter. Den här rackaren, kolla här. Kolla där, den väckte björnen precis. Samuel innan låg och sov och snarka. Kolla tassarna. Ja, låg och sov innan och snarka. Ögonen svider. Det kommer en ny video på YouTube om 49 minuter. Med tränar med Larry Wheels och lite King Kong grejer från Dubai. Kolla in den videon om inte har gjort. Jag tror vi kanske får besök om lite sånt. Alltså ja, nu är det väl öppet där uppe och grejer. Alltså, klockan är 9. Ja. Jag har suttit i den här grottan i 28 timmar tror jag. Vi var live i 25 timmar. När vi var här några timmar innan och fixade allting och så vidare så packade vi och grejer. Men nu är vi klara. Vi har spelat, gett bort grejer, skins och grejer, typ säkert hur mycket som helst. Det var en bra live. Bra jobb. Bra jobb. Så det var jävligt kul. Tack så fan till alla som kollade. Nu, jag har inte sovit, eller ja, jag har sovit typ 2 timmar på typ 2 dygn. Jag är helt jävla förstörd. Så nu blir det hemma och slagga. Här står jag i kortbrallor liksom. Men återigen, det var jävligt kul att livea. Det var länge sedan vi körde en sån här lång stream. 30 timmar, 24 timmar och typ 1,5 år sedan. Så det var jävligt kul. Om du vill ha en till sån här så är det bara att skriva det. Så försöker vi planera in något kul. Jag har blivit typ, jag är typ så här övertrött nu. Jag menar, man känner att man är helt förstörd. Men samtidigt så här, jag borde typ vara mer förstörd. Jag vet inte än vad jag är. Men jag tror att så fort du kommer hem och du kan inte så här varva ner. Då kommer det så här komma som en smäll. Det är nog sant. Det här var lite från streamen. Från liven. Tack för mig. Vaken nu, 06:30 liksom. Du brukar sova till fucking 10-11 på dagen och så vidare. Eller på dagen på förmiddagen. Så idag ska jag dra till ett slott. Vi ska till Sigtuna och filma i ett slott i 2 dagar. Jag avslutade min 24 timmar live. Alltså, det är inte ens, alltså, det är inte ens gått ett dygn så jag avslutade den. Den var klar igår vid, vad var det, 15:00 liksom. Så var det bara hem, sov några timmar, upp igen och dra på det här. Alltid när man åker lite längre resor än liksom en 20-30 liksom, då behöver man ju ha lite koffein med sig. Men det är väl så gammalt. Vi kör en dubbelburk va? Tror jag blir lika bra. Ah. All right, nu ser man mig kanske dåligt. Åh nej, jag måste tanka om 70 km. Så vi ska till Sigtuna, jag har 1,5 timme dit. Jag ska vara där klockan 8, klockan är 06:49. Så nu är det fan jävligt brådis. Absolut, vi sitter i en RS. Vi skulle kunna ratta dit på... Aj, jävligt snabb tid. Men vad händer om farbror blå kommer? Då ryker mitt kort, det blir inte jag. Nej, så hur som helst. Vi ska till Sigtuna, till ett slott, filminspelning. Jag kommer berätta lite mer om vad vi ska filma för och så vidare. För det ska inte upp på min YouTube-kanal. Så vi ska göra 2 dagar att filma. Det kommer bli kul som fan. Jag vet inte jättemycket om det här, men ska vara helt ärlig. Så det ska bli spännande, det ska bli kul. Men, drar vi dit. Let's go! All right. Då var vi framme. Vi har kommit fram till ett slott. Helt enkelt, vi ska filma här i 2 dagar. Jag var som precis att käka frullen, men varför inte lite mer? Älska kalorier. Det vi kommer göra då helt enkelt, jag ska vara här i det här slottet i 2 dagar tillsammans med Godcent och filma lite grejer till deras YouTube-kanal. Det kommer bli fett som fan. Det är typ ish, ny grej för mig. Men jag tror det blir nice. Så det blir kul, och det roligaste av allt nu är att jag har inte jättebra koll. Jag vet ju knappt vad jag ska göra, eller vad som kommer hända. Så det är tydligen det som är lite av grejen. Jag såg en person faktiskt när jag klev in här första gången. Hans namn börjar på R. Jag tänker att jag är med mig cammen idag. Det kan bli lite behind the scenes footage liksom, som ni kan se lite av. Men på hela resultatet så kommer ni få se på deras kanal sen. Så jag tror det kommer bli fett. Tjena! Vad håller du på dig? Men vi har på oss en... jag ska bli en kung här nu. Så tiden samma ser ut då. Ser du bra ut eller? Nej. Inte? How dare you? Vad tycker du om min outfit? Tror du den bra eller? Så jävla mäktigt alltså. Är det så? Mm. I detta avsnitt på slottet får ni se det här. Grymt, jag har den. Vad tycker du?
Ja, nej, men det börjar likna någonting, tror jag. Vet du ett skämt då, Robin? Robin, du har många sådana. Är det Göteborgs skämt? Okej, Sampe, vilken ställning får man fylla spana av? Berätta. Fråga dina föräldrar. Det var ändå lite bra. Ja, det var bra. Okej! Jävla Samuel! Här kommer du lega gott, du. I sviten? Ja, kungasviten för varje. Ja, absolut. En sån här säng sover man ju inte varje dag, eller? Nej. Ja, är det fotmassage eller vad är det du vill ha? Vi kan ta det lite senare ikväll, men det kommer. Ja. Absolut. Här kan man ju... Grilla. Här kan man grilla lite. Smasha burger. Du, här ska jag smasha burger ikväll, det kanske. Vad gömmer sig i lådan här då? Oj. Nu får vi nog vara lite försiktiga här, va? Det känns som ett väldigt gammalt instrument, va? Det här är en gitarr i en låda. Så. Nej, vi stänger den. Jag vill inte förstå den här. Nej, vi är nog försiktiga här, va? Ja, men det är vi. Så Dennis, hey. Samuel är nere och filmar just nu. Ja. Han vet inte att det är hans rum. Han vet inte det här. Hans rum, så vad tänker du? Jag vet inte, varför kör vi här så? Fan vad fitt jag är! Fan! Vi ser inte vad Dats gjorde det. Ni kanske spökar där, vem vet? Jag kan lite tillbaka. Det här var taskigt alltså. Ja, jag känner mig taskigt alltså, fan också. Ja. Men skitsamma, nu går jag. Nej, det var fan inte farligt alltså. Fräsch kille. Nej, det är ingenting alltså. Fan, han är fräsch alltså, idag. Det är typ samma jeans alltså. Vad mer kan jag ändå? Oh, han har nästan här. Undrar man kommer tänka när han kommer tillbaka, det ser ut så här. Jag vet inte, det är alltså Ali som är bakom kameran som tvingar mig till det här. Han bara, du måste göra något kul på kameran för content. Där får man där. Oh, nej den ramlade, fan. Men, kaff. Tja Jocke, bra eller? Ja, länge sedan. Ja, vet du, bara kolla så här, du är specialist på sådana. Jag är på vänligavskott nu. Ja, vilket rum var det här, men det jag vet inte, man vill spöka med den här döda flickan för typ 130 år sedan, vänner. Ja. Okej. Tack. Om det är någon som kan sånt så är det faktiskt Jocke. Jaha, vad grejer. Jävligt, what the fuck? Åh, gud fan, så innan det här. Vem skulle du säga du är och vem skulle du säga Samuel är? Det är Samuel. Jag fick inte vara med på bilden. Jag känner flera tillbaka som har gjort hår. Aikido! Och sen här kommer vi. Men yxa då? Lugn, jag har inte min hjälm på mig. Får er veta vem det är eller? Smiskar. Vet ni vem det är? Nej, de vet inte. Jaha, okej. Driver du? Vadå yxa? Då får du också. Kom här. Det får man poäng. Man ska bara peta på. Vad håller de på med? Vad är det här? Nej, lugn, du har ju gått på det här någonting. Vad är det här? Det är fusk! Okej. Som en på kroppen! Aj! Jag träffar min hand! Poäng! Det är kär! Du har gjort det här förut! Jag har aldrig, vad tror du? Va? Han kommer med sig aldrig på sig! Jag försökte se igenom masken där, jag såg den inte. Men det jag såg din mask man igenom på! Ja men man såg inte igenom på din. Din ser man igenom! Ja, jag vet! Blev du nojig när du såg yxan? Nej, jag fattar ingenting, men när han började studsa runt som någon jävla, jag vet inte vad. Så bara, okej, det här är nog proffs på någonting. Som, nej, men det var något. Fan, är det med rummet? Ja, jag tror du Dennis har varit far. Ja, Dennis och du har varit här och lekt. Ali sa, gör du content Dennis, förstör hans rum, gör något kul, sa han. Vet du vad, jag tror det var din idé. Jag känner på med det. Jag är ju Samuel King för oss. Ja, det är jävligt kul att vara här. Kul att vara här. Och jag har berättat hur du har det hittills, har du kul eller? Skitkul. Vi har varit igång sen typ 11 har vi kört på. Kasta yxa, det har varit luftgevär, pilbåge. Fett kul. Och mer grejer kommer också. Amen. Det är skitkul att vara här tillsammans med Godsent. Vi filmar ju både idag och imorgon och hittills.
Skittrevligt. Alltså det är på riktigt. Det är lite annorlunda än vad jag brukar filma till YouTube och så vidare. Alltså ganska mycket. Folk kommer med några outfits och hjälper mig och det är allt möjligt. Men det är kul. Det är kul. Jag tror det kommer bli skitkul att kolla på YouTube. Alltså allt färdigt material. Det kommer på Goldsens YouTube-kanal. Så där kan ni kolla på det. Jag tror det kommer bli grymt där. Det kommer bli jäkligt kul i alla fall. Vi fortsätter. Nu har vi filmat lite. Hello. Då drar vi. We are done for today. Det blev ingen övernattning i spökhuset för Samuel Fegerud. Det är sant. Du är med. Du lämnar. Nej, men jag kommer inte dra. Jag ska visa här. Kolla här. Så vi har här i avsnum. Så här skulle han kunna slagga. Han dissar rummet för att jag dissar mitt. Det här det är skitnice rum. Ni kanske undrar varför bor du inte här. Jättenice. Jag kör på i trollat med mina tecken och så vidare. Men det är Ice Age här inne. Det är så jävla kallt. Och det är tydligen hemsökt det här huset. Jag pallar inte att dra en jävla spökjakt. Ofrivillig spökjakt liksom. Utan Jocke och Jonna. Alltså, jag kan ju säga så här. Utan ljuga, vi har varit 20 pers här. Ja. Alla säger att det är spökat och det är värsta spökhuset. Det sker inte att man ska... Nej. Nej, vi har liksom ett hotellrum bokat en kvart därifrån. Då drar jag fan hela dit. Lämna våra saker och kommer tillbaka imorgon. Ja, nej, exakt. Vi drar tillbaka imorgon. Vi är här vid 8 imorgon bitti någonting. Så det blir skitbra. Så vi tackar och bockar för den här dagen. Det var jävligt kul faktiskt. Okej, och den här är öppen för där du kan tanka. Det är bara bemanning. Det är bara att de stänger... där man går in och handlar. Ja, men då drar jag till den här då. Tack så mycket! Varför sätter de på blåljusen? Jag vet inte. Jag kan åka 30 km till på, alltså, här då, med den här bilen. Och jag letar efter en bensinstation här nu i x antal minuter. Vi åkte till en Circle K som hade gas bara. Så det gick inte så bra. Så jag stannade polisen här och så de hjälpte oss här nu, vilket är snällt. Tack så mycket för det. Ja, jag har den dagen med en tankning för 1430 kronor. Staten, om ni ser och hör det här, snälla kan ni sänka priserna eller? Jag blir fan rånad varje dag alltså. Good morning. Vad hände här igår? Vad missade ni? Alltså ni missade egentligen inte så mycket mer än att det var bara god jävla energi här. Jag hörde att ni drack bärs och låg däckade i kyrkan. Nej, det skulle aldrig hända. Det skulle aldrig hända. Ja, vi hade jättetrevligt. Polisen stannade oss och grejer. Alltså? Ja, nej. Jo. Va? Vi letar. Sluta. Nej, vi letar. Jag behövde tanka typ 20 km kvar jag kunde åka med bilen. Ja. Så åkte runt så här, kom till Circle K. Ja. Vi är i Arlanda. Ja. Jag bara, yes, äntligen. Och så hade hon bara tanka gas där. Nej. Och jag bara, fan. Så åkte vi runt. Och sen helt plötsligt var vi utanför en polisstation. Ja. Så åkte vi runt där lite. Va? Jag bara, vad fan ska vi göra liksom? Och så bara kom det blåljus bakom mig. Va? Och hon bara, ja, hur läget med dig då? Jag bara, det är bra, eller nej, vet du vad, det är inte så bra, för jag behöver tanka bilen, jag hittar ingen bensinstation. Ja. Men dag två, vi lever, vi mår bra. Let's go. Tjena, kingen. Tjena. Hur tjenare? Tjenare? Vadå tjenare? Vad händer? Samuel vet inte att du är här. Jag har snott hans kamera. Är det här Samuels kamera? Det är Samuels kamera. Vloggar han eller? Ja. Tack så mycket. Vad tror du? Ja, det känns bra. Känner mig som hemma. Anton, Nu är det så att jag har lurat hit dig. Samuel vet inte att du är här. Nej. Du ska boxas mot honom på svårt. Nej, ska jag göra det? Jag vet inte vad han kommer tro. Jag vet inte om han kommer bli... Så jag har ju sagt att jag åker till Stockholm. Jag har ju inte sagt att jag ska hit. Vi får se vad hans reaktion är. Alltså, boxning mot vet. För det har man ju alltid velat göra liksom. Jag har ju kört lite boxning. Jag kan inte boxning för Jack. Jag har kört 4 veckor typ. Ja, 4 veckor. 4 veckor mer än Samuel. Kan du bara ställa dig och visa din N2 där? Vad heter det? Din N2. N2. Är det, börjar man vänster eller höger? Egna Porsche? Vänster. Nej. Jo. Nej. Jo. Stå så mitten där så skuggboxar du. Tänk dig att du kör mot Samuel liksom, så står skuggboxar du. Tjena! Oh my god! Hello guys! Nu är vi klara, 2 dagar senare. Vi har kört inspelningar från tidig morgon till sen kväll. Alltså, vi snackar 06 och grejer, det här kommer inte jag ut. Nu har det mycket snack här. Nej, men helt ärligt, jag i alla fall har varit här 2 dagar. Det har varit tidig morgon till sen kväll. Nu är klockan typ 23 någonting. Så det har varit, och jag mycket... kom hit sen. Ja, alltså Anton kom hit idag och skulle vara en surprise. Och vi skulle boxa så allt vad det var. Men jag skulle gå in i det huset och leta efter hårvax. Då såg han sitta där.
Så det blev ingen fucking surprise på. Nej, ni får se allt på deras kanal när allt är klart. Resultatet. Men hörni, nu ska jag fan hem och däcka. Jag är för jävla trött. Hej på er.